Koda eller data, det betyder att om någon är hela tiden på sin telefon eller på datorn. Det är ju inte alls bra att vara hela tiden på datorn. Till exempel, om din syster är hela tiden typ på telefonen, sen kan du bara säga att sluta koda eller sluta data. Varför ska man hela tiden vara på telefonen? Man kan ju läsa istället.